En dag så hade det kommit en fläck i 10-åriga Elaf Alis underbyxor. Och när hennes mamma förstod att hon hade börjat menstruera så förändrades livsvillkoren över en natt. Från att ha levt ett liv där fotboll var ett stående inslag, tjejkompisar, killkompisar där hemma i Skåne, så fick hon istället gå raka vägen hem. Och efter påtryckningar från pappan tvingade hon även sluta på simundervisningen i skolan. Men hon tände på gränserna, flyttade hemifrån för att utbilda sig och skaffa sig en partner som hon valt själv. Och så småningom så ändrade sig hennes pappa också. Nu har hon sammanfattat sin uppväxt i den här boken. Vem har sagt något om kärlek? Att bryta sig fri från hedersförtryck. Hjärtligt välkomningen! Tack så mycket. Hur känns det att sitta här? Lite nervöst. Det är en bok som handlar om dig och din uppväxt i det som du, och det här ska vi kanske börja med att säga, som inte heter hederskultur, utan det handlar om hedersförtryck. Varför är det här viktigt att skilja? Nej, men jag säger hedersnormer för att det är familjer som lever efter de här normerna. Jag tycker bara att hederskultur har fått en bild av att man tänker religion, islam och Mellanöstern, och då blundar man för så många offer. Men om man säger att man utövar hedersnormer för tryck så kan man mer se det i det stora hela. Mm. När förstod du första gången att du hade det annorlunda mot liksom andra tjejkompisar i klassen? Men det var runt då, som du nämnde, när jag var 10 och fick min första mens. För att då fick jag inte längre göra många av de sakerna som jag fick göra innan. Och att jag fick veta att jag nu var kvinna. Så då fick jag inte längre gå hem till kompisar efter skolan. Jag fick inte åka på lägerskola, inte klassresor. Mina bröders killkompisar fick inte komma hem till oss. Och sen fick jag inte heller vara med på simundervisningen i skolan. Förstod du varför? Nej, jag gjorde inte det. För att mina föräldrar sa inte varför, utan de sa bara så här: du får inte göra de här sakerna längre, du är en kvinna. Och alltså, de förklarade inte anledningen, så bara att tjejer som du får inte göra det här. Och hur påverkade det dig? Alltså, det var väldigt jobbigt, för att det är ju svårt som det är att växa upp och vara tonåring, oavsett om man lever under hedersnorm eller inte. Och då samtidigt ha det trycket hemifrån, och att jag inte bara får växa upp och bli den jag vill vara, utan att jag har alla de här reglerna jag måste förhålla mig till. Och att inte kunna vara en del av gemenskapen i skolan, att inte ens kunna vara med på all skolundervisning. Det är jättejobbigt, man sticker ut mot sin vilja liksom. Men hur var dina föräldrars situation i Sverige, och vilken var din roll i familjen? Ja, det är en bra fråga. Alltså, mina föräldrar kom ju då från kriget hit, och tyvärr fick ingen av dem jobb i Sverige. Min pappa, pappa var läkare i Irak och mamma var lärare. Och i Sverige fick de inte jobb, och det gjorde ju att de var mycket hemma. De kom inte ut i samhället, de fick inga svenska kompisar. Samtidigt så växer vi barn upp, vi lär oss svenska, och i mitt fall jag var äldsta dottern, vilket gjorde att jag var den som fick översätta alla myndighetsbrev, jag var den som tolkade på alla möten, allt från läkare, alltså besök, till att jag satt med på föräldramöten, så att jag blev ju också vuxen mycket äldre liksom. Mm. Eller mycket tidigare, förlåt. Du beskriver någonting som du kallar för mellanförskap snarare än det. Utanförskap har vi liksom hört i debatten och så vidare. Men vad är det? Ja, för mig är mellanförskap att, för att man pratar om utanförskap, men jag tycker att jag är en del såklart av det svenska samhället. Det är här jag växte upp sedan jag var 4 år, och jag har ju också min bakgrund, den arabiska och irakiska världen. Men jag känner inte mig 100% hemma i Sverige, och jag gör inte det heller när jag är bland iraker eller araber, utan jag är verkligen mellan. Och det är ju svårt ibland att inte känna att man tillhör någonting 100% liksom. Men när man läser den här boken också så förstår man, för du utsattes för rasism och mobbning till en del. Men genom hela din liksom resa så har du själv ändå haft kraften att byta skola och klara allt det här för att du ska få det lite bättre. Var kom den ifrån? Men jag tror att det handlade om att jag insåg att mina föräldrar tyvärr kan inte hjälpa mig, för att de kan inte Sverige och de kan inte språket. Och om jag vill ha förändring så måste jag göra det själv. När jag blev mobbad i skolan och behövde byta skola, då kunde inte jag be mina föräldrar ringa rektorn. Jag var tvungen att göra det själv. Och så har det varit mycket genom livet att jag behövt klara mig själv, och då har man väl byggt upp en styrka inom en liksom. Det finns också en väldigt stark passage i boken när du börjar liksom förstå vad det är du lever i för någonting. Och du tittar på ett inslag på tv som handlar om Fadime Sahindal, som ju
dödades av sina släktingar. Mm. Och då går du till din pappa och ställer frågan, skulle du kunna ta livet av mig då om jag också träffade fel partner? Eller en partner. En partner, ja. Mm. Vad fick du för svar då? Att han skulle det. Vad hände med dig då? Alltså den perioden då jag var 15 så var ju min pappa som värst. Och han var inte alltid jättesnäll och så att jag visste att det var sant. Typ. Sen har du skrivit den här boken. Då har du tagit upp den här händelsen igen också. Vad hände med det i det samtalet? Ja, alltså i min bok så har jag intervjuat mina föräldrar och ganska mycket min pappa där jag har gått igenom de här händelserna som har påverkat mig och färgat min uppväxt och där han har fått ge sin syn på det och han minns det och sådär. Och det har varit skönt för det är första gången som jag har pratat med honom om de här händelserna. Men också jättejobbigt och jag har gråtit och han har gråtit när vi pratat om det men det har varit skönt att ta upp det. Det är en ganska svår sak kanske att leva med att ens pappa skulle ha gjort det valet en gång, även om det var då, så att säga. Hur ser han på sitt handlingssätt då, så att säga, idag? Han är jätteångerfull. Alltså han mår jättedåligt och han är jätteledsen för den smärta han orsakat och att det förstörde vår relation. Alltså jag växte upp och var rädd för min pappa större del av min uppväxt. Och det är jättesorgligt att ha en sån relation till en förälder. Speciellt när han egentligen är väldigt varm och omtänksam och fin som person. Att det fick ta över. Idag har han ju lämnat de här värderingarna och har inte den här mentaliteten längre. Och därför är det så synd att så många år fick gå förlorade till det här. Liksom. Men du gick din egen väg. Och vilken roll spelade utbildning för dig här? Nej, men jag visste inte så att det finns olika frigörelseprocesser man kan gå. Och jag visste inte om att utbildning var en av dem. Men tydligen så är det. Och det var verkligen så i mitt fall. För att jag märkte det någonting som min pappa värdesätter så är det utbildning. Så att när jag ville flytta hemifrån, då var jag tvungen att komma in på en utbildning i Stockholm. Det var mitt enda sätt att få flytta till Stockholm. Och så har det varit generellt genom livet när jag velat så här skita fram alla förfrågningar om giftermål. Jag har hoppat på en ny utbildning och gärna ett program så att man liksom får lämna sig fri i några år. Så att utbildning har verkligen varit mitt sätt. Hur många högskolepoäng har du då? Ja, men jag har läst på alla möjliga skolor som går att läsa i Sverige kan jag säga. Men det var viktigt för dig att skriva den här boken. Varför då? För att det här är den boken som jag verkligen önskade fanns när jag växte upp. När jag växte upp fanns det ingen som pratade om det här. Och även om det idag finns sociala medier så är det inte så att någon är öppen med att de lever med den här problematiken på sociala medier. Så att det saknas fortfarande förebilder. Och jag vill jättegärna vara den personen som ger de här människorna hopp och visa att det finns en väg ut. Och även om det verkligen känns mörkt och att ens föräldrar kommer ändra sig så går det. Vi har också bjudit hit justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Välkommen hit som är ansvarig för frågor kring hedersrelaterad brottslighet. Inte minst. Välkommen! Hej. Och där har ni ju gjort en hel massa, det ska vi tala om. Men jag tänker, när man lyssnar på ELAF här så är det ju ändå väldigt mycket som händer innan det blir brottsligt, så att säga. Mm. Tycker du att svenska samhället stöttar de här flickorna och pojkarna som det också handlar om tillräckligt mycket? Nej, vi kan säkert göra väldigt mycket mer. Men först vill jag säga att det som ELAF har gjort här med boken, jag tror det är en oerhört viktig insats, en modig insats också. Både att gå ut med detta och berätta om hur uppväxten var måste ju vara personligt svårt. Och det är jag väldigt imponerad av. Men också att tala om för andra att så här kan det vara. Jag tror att det finns även om man hoppas att mycket har hunnit hända sedan du växte upp, så vet jag ju att det är många som känner igen sig i den här bilden. Och när de då får det här på pränt att så här kan det vara, men också bilden av att det faktiskt går att förändra. Inte bara att bryta sig fri från det, utan också att kanske att ens föräldrar kan förändra. Så att säga. Jag tror det är hoppingivande för väldigt många faktiskt i det här läget. Alltid när vi talar om de här frågorna så är det väldigt svårt att få liksom någon slags exakt siffra eller uppfattning om hur många handlar det här om egentligen. Och det närmaste man kommer, det finns en
docent på Stockholms universitet, Astrid Schlytter. Hon har gjort någon sammanställning av enkäter och då säger man att var tredje elev, flickor som pojkar som själva är födda utomlands eller som har två utlandsfödda föräldrar, lever under hedersrelaterade familjenormer. Stämmer det med din uppfattning också när du pratar med personer? Ja, alltså det är verkligen så. Och alltså det som är viktigt tycker jag med min bok är att man belyser det här vardagliga förtrycket. För att vi hör ju ofta så här om morden och så. Men det här vardagliga förtrycket, att man inte får klä sig som man vill, inte umgås med vem man vill, inte vilja sin egen partner. Det är otroligt många som lever om det här. Och det märker jag när jag föreläser i skolor. Hur många som kommer fram efteråt, och både tjejer och killar, och säga att det är så skönt att någon äntligen vågar, alltså att det är första gången de hör någon prata om det, för att man skäms ju. Så att jag tror också att mörkertalet är jättestort när man får de här siffrorna. Ja, är det lite skämmigt att ni inte vet om exakt hur många det är? Liksom, är... Det finns ju olika undersökningar gjorda, men alldeles oavsett hur många det är så är det här ett problem. Och ett stort samhällsproblem skulle jag säga. Och då är det väldigt viktigt att myndigheterna och samhället har liksom klara signaler ut vad det är som gäller. Va? Och i Sverige så är det så att barn och ungdomar är egna individer. De har egna rättigheter. De är inte bara någon slags bihang till familjen. Nu har vi ju barnkonventionen som lag här också sedan förra årsskiftet. Ja, men det där måste upprepas om och om igen, tror jag. Och för varje generation också. Att du har egna rättigheter och de ska du hålla på. Och de ska samhället stötta upp dig i alla lägen. Och därför så, sen kan vi göra mycket när det gäller straffrätten och så. Det har vi ju gjort. Vi har skärpt straffen för de hedersrelaterade brotten. Vi har infört möjlighet till utreseförbud för den som riskerar att föras utomlands för att giftas bort till exempel. Det gjorde vi förra året. Vi förstärker polisen på det här sättet med ytterligare ett stort antal nya utredare och specialiserade åklagare och allting. Allt det där. Men det viktiga är signalen som går ut från samhället så att säga. Precis. När det gäller förebyggandet. Ja, de här lagarna gäller brottslighet, ja. Så att säga, men finns det något signalvärde i de lagarna som regeringen då har... Alltså jag tycker att de här nya lagarna är jättebra och viktiga och de har redan gjort skillnad. Men problemet är ju att det här måste ju nå föräldrarna. Föräldrarna måste få veta att det inte är okej att man behandlar sina barn så här. Och jag tror inte det når dit. För att de är ändå vuxna, barnen är barn, de är deras föräldrar, de har makten. Man måste ju komma åt dem. Och det måste bli konsekvenser på deras handlande. Men det är... Alltså, så att det behövs ju någonting som... Ja, vad är det då, som, utifrån din erfarenhet? Ja, du... Bra fråga. Alltså jag tänker att dels handlar det om så när man kommer in i Sverige. Vi pratar jättemycket om att man ska säga språket, vilket är jätteviktigt. Men de svenska värderingarna och vad som gäller här och barnens rättigheter, det måste de få veta redan från början. Men som jag då, när jag inte fick längre med på simlektionerna, då gick pappa till skolan och sa det. Och skolan bara, okej, då behöver det inte jag vara med. Eller så här, och ingen reagerade och ingen frågade mig. Varför är det så? Alltså... Nej, det är precis den attityden som myndigheterna... Jag menar man ska ha. Det vill säga att du har egna rättigheter. Och du har lika mycket rätt att vara med på simlektionen som alla andra. Och då ska skolan och rättsväsendet och vad vi än pratar om på myndigheten stå på din sida i alla de konflikterna. Så det där är väldigt viktigt att vara tydlig med, tycker jag. Sen så hoppas jag att den här boken, men kanske också andra saker, kan göra att det här blir en rejäl ytterligare diskussion. Vi pratade tidigare om att det kanske kan finnas en studiehandledning till den här boken. Att man kan lära sig och läsa den på skolor och att den kan komma ut ordentligt till ungdomsskolan. Jag tror det skulle vara väldigt viktigt för väldigt många. Men kritiken har ju tidigare ibland handlat, att det har funnits en rädsla att ta i de här frågorna därför att det, man pekar ut vissa kulturella grupper så att säga som skulle då behöva läras upp och undervisas mycket mer och så där. Men tycker du att man har, att det är borta nu liksom? Det finns säkert de som har gjort. För mig har det aldrig varit så, utan jag har alltid inriktningen att det spelar ingen roll om du är svart eller vit eller var du kommer ifrån. Samma lagar gäller för dig som för alla andra. Och samma rättigheter gäller för dig som för alla andra. Men som... och har vi då, och då har också, ibland så har vi den här diskussionen, är det här är hedersbrotten någon speciell typ av brott eller någon annan typ? Och jag påstår då att det är nog en speciell typ av brott, därför att risken är ju att du får hela din släkt eller hela din familj emot dig. Och det ser vi inte vid andra tillfällen. Det var därför som vi skärpte, har en straffskärpningsgrund nu, så att om brott begås med hedersmotiv då ska domstolarna döma hårdare än annars. Ja, det utreds ju också att man ska införa ytterligare liksom en brottsrubricering som är hedersbrott. Eller har ni lagt ner det nu för att det Nej. Räcker? Nej, det är nästa steg ska jag säga. För där man då ska kunna se på kanske
en mängd mindre brott som kanske var för sig inte ger så höga straff. Men när de utövas systematiskt med ett hedersmotiv på det här sättet, då ska man kunna döma till ett särskilt hedersbrott med en högre straffskala. Så jobbade vi med kvinnofridslagstiftningen för 20 år sedan. Och det innebar att vi fick upp straffskalan för mäns våld mot kvinnor rejält i förhållande till 90-talet. Och jag hoppas att vi ska kunna få det också nu när vi ska få den nya lagen på plats här. Hoppas gå till riksdagen med det under det här året. Ja, men och hur för vi vidare samtalet? För det kanske är det handlar om också, just för att förändra de här normerna. Sen ska vi säga, det finns ju den här typen av normer också inom en del av frikyrkan och så vidare. Alltså, det handlar precis. Inte bara om nej, precis. Det finns olika varianter och så. Och jag skriver också om det i min bok att hedersförtryck kan existera utan religionsförtryck och sådär, så att man inte stirrar sig blind på att offren ska se ut på ett visst sätt. Men ja, alltså dels att den att man pratar om det mycket mer i skolan. Jag tror det hjälper jättemycket. Då kan eleverna sätta ord på vad de går igenom, det som inte jag kunde göra. Och sen att alla socialarbetare, polisen, alltså jag kommer ihåg polisen när de får veta att det pågår ett brott, de pratar framför föräldrarna, för det som man gör när liksom barn är utsatt, men i det här fallet kan man inte göra det, för föräldrarna är förövare. Så att man måste lära sig verkligen hur det här brottet, eller hur, den här, hur det ser ut för att kunna ta sig an det på rätt sätt och lösa det. Elaf, tack så mycket för att du kom hit. Vem har sagt något om kärlek heter den här boken. Tack också Morgan Johansson. Och,